This conference will now be recorded. Så hej allihopa, välkommen idag för dagens webinar. Och idag vi kommer att prata om Cordyceps som ni har säkert sett på poster. Och det här är en kort webinar. Och om ni har några frågor, det är bara att skriva in i chatten så jag ska försöka svara på dem så gott jag kan. Så i bilden, ni ser en medicinpaket som heter Gilenya. Och den här medicinen den gör bra i marknaden. Det här är använt för ett olika typer av sjukdom som gäller kroppen. Och den här medicinen är baserad på Cordyceps. Så ni ser att även västländerna, de forskar på Cordyceps-svampen och de använder den till egna moderna medicin. Så Cordyceps sinensis är våran ämne idag. Sinensis är den här scientific namn och det här är känd för energi, vår livenergi. Det skulle vara ett fantastiskt tillägg som vi borde konsumera varje dag. Och för mig, det här är ett källan till livsenergi i oss. Och alla kan använda dem, från barn till vuxna till gamla. Och denna livsenergi är den viktigaste energi för helande systemet. För att det är energi, vi äter mat bara för att få energi, eller hur? Så energi är den viktigaste som vi behöver i vår kropp. Även på morgonen vi dricker kaffe för att vakna upp, vi behöver energi. Många som dricker Red Bull, vi måste självklart äta frukost för att vi ska ha energi. Energi är jätteviktigt. Också, vår kropp har en automatisk helande system. Så den automatiskt läcker huden och läcker hela systemet. Och för det också, kroppen behöver energi för att läcka. För att om kroppen har inte energi, då blir det svårt med att läcka kroppen, eller hur? Så vi ska gå igenom en saga. Hur blev Cordyceps känd i hela världen? Under olympiska perioden i 1993 till 1994, det var några kinesiska kvinnor som slog alla rekord och de vann 5 stycken. Och då blev domare lite tveksam att hur de kan slå rekord och alla är från Kina, vad de har gjort, kanske de har tagit några droger eller någonting. Så de ville testa dem. Och efter när de hade testat de här kvinnorna, då hittade de fram att de här kvinnorna hade haft Cordyceps i deras diet, vilket har förbättrat deras presentation i själva spelet. Så det är så västerländerna tog reda på vad Cordyceps är för något. Och sen även CNN, den här nyhetskanalen, de har också forskat på Cordyceps och var den har kommit från. Och de kallades för Himalayan Viagra på CNN TV-kanalen. Cordyceps kommer från området Tibet, som ni ser på skärmen, under Kina. Och Tibet uppe i Himalayan-området, och där nivåerna av temperatur och syre båda är låg, längst upp på Himalien. Och där på Himalien, ni ser den här djur som heter jak. Och historien berättar att då folk som bodde där i Tibet, de har använt den här djuren som får transportera deras saker eller om de ska resa någonstans. Så de tog med den här djur för att
ha med saker eller rida på den och så. Därför att det var inte så lätt att klättra så här höga berg. Men frågan är att där uppe på berget, när temperaturen är så låg och syre är så låg, hur klarade den här djuret? Okej? Så som ni ser på den här skärmen, de reser på den här djur som heter jack. Och jack är ganska stort djur. Men de var jättenyfiken att hur den här jack får sin energi och deras uthållighet ökar på viss bergskedja. Så de började leta fram den, att vad är det de äter som ger en sån stor djur så här mycket energi att de kan resa upp och ner på bergen. Så efter en lång tid, de hittade den här svampen. Okej? Och det var det cordyceps. Så när man använder cordyceps, människor, de får extra energi och uthållighet. Och det är därför nyheterna den spreds över hela Tibet och många folk började ta reda på hur de kan köpa den här svampen, hur de kan få de här svampen. Det var jättesvårt. Ni ser den här svampen, den är jätteliten. Den är hälften av en finger och den växer på caterpillar. Det här är en parasitisk svamp som växer på själva innan den blir fjäril, då den går in i en caterpillar och innan den blir fjäril, den hinner växa en cordyceps-svamp i den. Och den ser ut som här. Det kan bli, om ni ser i den här bilden, det är så här liten den ser ut. Och det här är jättesvårt att hitta. Man måste vara jättenoggrann när man klättrar på bergen och under gräs. Och man måste vara jättenoggrann för att plocka den rakt så utan att ha sönder den. Okej? Så det här var Cordyceps sinensis. Det var den Tibet folk hittade på Himalaya. Och om du tittar på dessa morfologiska struktur, den är lika stor som en tandstick. Så här den ser ut egentligen. Okej? Så som jag sa, efterfrågan började öka på grund av dessa medicinska värden. Alla vill ha den i Tibet. Så vad som hände var att folk, maffia, de tog alla cordyceps-svampen och började sälja den under marknad på jättehögt pris. Det var jättesvårt att köpa den. Och även nu om ni söker på Google, cordyceps-svamp är den dyraste svamp om du vill köpa den helt vild, helt rå. Och det är många som vill ha den. Bara för att medicinsk värde och terapivärde, den är jättehög. Som Ganoderma, men framförallt den ökar energi. Det är därför många folk, du vet när vi är unga, vi har naturligt energi. När vi är, även ungdom nu för tiden, de har svårt med energi och det är därför ni ser att alla vill dricka Red Bull och kaffe och sånt. Men framförallt de som är över 40, det automatiskt energi minskar med ålder. Så därför de vill öka sin energi. Det är därför cordyceps är så känd. Att den ökar energi på ett naturligt sätt. Och om ni ser på den här bilden. Den här är bra för allt. Bakterier, inflammation. Den ökar syra. Den är bra för cancer. Den är bra för virus. Den är bra för blodtryck, blodsocker, hjärta, kolesterol, försvarssystem, njuror, lungor. Helt nervsystem. Och framförallt Kines och Tibet, de har använt cordyceps i deras traditionella medicin. Som ni ser på den här bilden. De har använt flera hundra år tillbaks. Och primärfunktionen och effekten av cordyceps är på lungorna. Den förbättrar lungfunktioner. Lungorna kan inspirera bra, den kan andas in mer syre och andas ut på bättre sätt.
Och självklart när man andas in mer syre, man ger mer syre till vår kropp. Alla celler får bättre syre, automatiskt blodcirkulation blir bättre, muskel blir bättre, man får mer energi. Framförallt de som har problem med astma och sånt, för dem är det jättebra med den här svampen. Den ger naturligt energi och självklart när en sak är bra automatiskt att många saker blir bättre som är kopplat med varandra. Till exempel aptit blir bättre. Kan jag bara fråga en fråga innan du blir färdig? Kan du skriva den? För att jag håller på med webbinar just nu och de håller på med den. Okay. Den är bra för stress. Den är bra för sömncykel. Och det här är en testimonial av en av min kompis som såg ut som ni ser på vänsterbilden. Så här han såg ut och han tog mycket protein och han åt mycket, men han ville gå upp i vikten. Men efter när han hade använt Cordyceps, han gick upp på ett naturligt sätt och inte på fett, på muskler. Okej? Så det sägs att enligt Ayurveda, du vet holistisk medicin, den hjälper i hela kroppen, inte bara specifika organ. Den förbättrar fysisk styrka och den garanterar ungdomhet och ökar livslängd. Den är bättre för sperm. Och sen när din livsenergi har förbättrats börjar läkning i kroppen bli bättre. Automatiskt när kroppen har mer energi, allting blir bra. Man blir mindre trött. När man är mindre trött, självklart man har mer fokus. Man kan använda sin hjärna på bättre sätt. I DXN använder Cordyceps. De odlar det på ett vävnadsodlingsteknik i deras laboratorier. Så att varje Cordyceps får lika mycket medicinsk hälsofördelar. Och den är växt på risskal, så den är helt vegansk. Den är inte växt på DXN Cordyceps, den är inte växt på en caterpillar. Den är växt i laboratoriet och de har använt risskal så det ska vara vegansk och den ska hålla lika mycket näringsämne i varenda Cordyceps som är odlad. Egenskapen hos laboratoriet odlade Cordyceps är lika med den du hittar i naturen. Så det är samma som ni hittar. Men i naturen det kan vara farligt också, så vi är inte säkra. Det är för att var den här växt. Cordyceps är känd för ett anticancer. Det är för att Cordyceps har visat sig att den hjälper till med cancer så att människor som lider av cancer faktiskt kan ta detta som en adjuverande terapi. Så om man har en cancer, till exempel när min pappa hade fått cancer i 2015. Han tog sin medicin samtidigt, han tog Ganoderma och Cordyceps framförallt. Okej? Nu måste du förstå att våra cancerceller i kroppen kan inte trivas i en syrerik miljö. Så vad Cordyceps gör är, den gör kroppen syrerik. Det blir mer syre i kroppen. Och då automatiskt, olika typer av sjukdom som cancer eller tumör eller virus, de kan inte växa. De kan inte växa mer i kroppen. Och sen automatiskt när man har cancer, kroppen är jättetrött för att man tar så mycket höga antibiotikamedicin. Och det är därför samtidigt om man använder Cordyceps, då får man naturligt energi för att palla med de här medicin och olika radiationsterapi och så. Cordyceps är också mycket bra vid alla andningsförhållanden. Till exempel som astma, bronkit, problem eller lungtillstånd. Det här är bevisat att förbättra lungfunktionen och prestanda. Också Cordyceps, den är jättebra för leverkontroll. Ni vet att lever är den enda organ som har den här
styrka för att regenerera. Den kan växa automatiskt om den har blivit skadad. Samtidigt, Cordyceps hjälper lever för att regenerera sig själv för att förbättra sina celler. Också Cordyceps är jättebra för adrenalinkörtlarna. Det är för att de i våran system, i våran kropp, de är ansvariga för kortisolnivå. Och om ni ser i den här skärmen, om kortisolnivå är mindre, då får vi olika typer av sjukdom som hög blodtryck, trötthet, muskelproblem, sämre försvarssystem, vikt ökar och sen olika problem man kan sova. Samma sak om kortisolnivå ökar. Och kortisolnivå också kallas för stress. Och där ser vi också att när den ökar, då man blir mer sugen på socker och salt, man blir irriterad, man har ont i muskel, man tappar muskel, man tappar energi, man har dåligt, man mår dåligt. Så det är jätteviktigt att kortisolnivå måste vara balanserad. Okej? Så det här var Cordyceps för idag. Så frågan är hur mycket Cordyceps är bra. Cordyceps är en mat, det kan aldrig vara dåligt för att äta mer. Men den minsta dos är 3 gram per dag. Det är vanligt. Eller 4 kapsyler eller 2 kapsyler. Man kan äta den i tom mage innan man har ätit mat. En halvtimme innan man har ätit mat. Det är för att när man äter sånt kosttillskott innan man har ätit sin mat, då kroppen kan koncentrera på de här kosttillskott och suga näring från de här. Det är många som äter tillsammans med maten eller efter maten och då kroppen hinner inte med suga rätt näring från olika mat som vi har i magen. Så det är alltid bra att man äter innan när man har ätit mat. Så det var det lite kort om Cordyceps. Nu kan ni ställa frågor ifall ni har dem. Är den allmänt vitamin ungefär för kroppen? Det här, vi måste tänka, vi måste först ta reda på vad är vitamin. Vitamin är olika ämnen som en kropp behöver för sin funktion. Och vitaminer som vi köper i dagsläget, det är mycket syntetiskt. De är inte balanserade, de är inte helt mat. Cordyceps är en hel mat, den är en svamp. Och den har sin olika vitaminer och olika ämnen. Det beror på vilken vitamin du pratar om, Riman. Det är för att Cordyceps funktion är att förbättra lungorna och öka energi. Och lever och njuror. Men vitaminer är olika och har olika funktioner. Till exempel om vi pratar om vitamin C, då jag rekommenderar att äta apelsin istället än köpa vitamin C. Eller om man vill ha en komplett mat blandat med all typ av vitaminer, då köper du spirulina. Man kan äta från en kapsyl från 1 år eller 2 år. Efter när barnen har slutat med ämning. För att när barn ammar, då får barn allt näring från sin mamma. Så om mamma äter Cordyceps, spirulina, Ganoderma och sånt kosttillskott, barn får automatiskt från mamma. Så efter barnen har slutat med amning, då barn kan också ta det. Självklart, barn vill inte ha kapsyl. Då kan vi öppna den här kapsylen och blanda pulver i välling eller juice eller smoothie och vad som helst. Jag rekommenderar spirulina är bäst för barnen i den åldern. Och sen när barn har växt 4-5 år, då kan man börja ta. Men det är okej att ta Cordyceps. Det är bara bra. Jag har några medlemmar som ger sina barn Cordyceps som är 2 år, 3 år.
Hoppas jag har svarat dina frågor, Riman. Har ni någon fler fråga? Och sen också ni kan berätta mig i chatten, vad tycker ni om den här webbinar om Cordyceps? Har ni en bra förklaring? Förstår ni på ett bra sätt vad det är för något och för vilken funktion vi använder den här? Och varför Cordyceps är bra att ha i sin kost? Okej. Så tack så mycket allihopa, ni som deltog i den här dagens presentation. Så vi kommer träffas nästa vecka på onsdag och då vi kommer prata på en viktig ämne, matsmältningssystem. Och hur vi kan förbättra våra matsmältning, för det här är jätteviktigt. Vi kan äta alla dyra näring och vi kan köpa allt möjligt, Ganoderma och spirulina, men om våran mage är inte rent, då suger den inte näring, då suger den inte på bättre sätt. Och det är därför många människor i dagsläget, de äter bra mat, men fortfarande de känner sig trött, de bygger inte muskler, de växer inte på en bra sätt. Därför att deras kropp suger inte näring från mage. Så vi ska prata om hur man kan rensa sin mage och hur man kan förbättra sin matsmältningssystem. Så tack så mycket, tack för era tid. Och jag ska stänga nu. Tack, hej då.